Mitt namn är Christian Siber, 30 år gammal. Arbetar som köksmästare på restaurang Omaka. Det bästa med att vara kock tycker jag att det är man slutar aldrig utvecklas. På både personligt plan och matmässigt. Man står aldrig stilla, det finns alltid nya möjligheter, nya vägar. När jag inte lagar mat, då gillar jag att spela fotboll. Jag gillar att umgås med familjen, spela golf, ut och resa. Jag gillar inte att sitta still, jag är väldigt aktiv människa. Matlagning betyder väldigt mycket för mig, gör det. Det kan vara minnen, det kan vara bra råvaror som man blir väldigt glad av att se. Det finns otroligt mycket bra producenter i vårt avlånga matland, så att det gör mig lycklig liksom, att man får äran att arbeta med så mycket fina råvaror och producenter.